uppgift 9. Ange en icke-reell rot till ekvationen z uppe till 10 minus 1 lika med 0. Det här är ju en binomisk ekvation. Z uppe till 10 lika med 1. Och att ange en icke-reell rot, vi behöver inte jättemycket arbete till den här. Vi behöver inte lösa hela den här binomiska ekvationen. Det vi däremot behöver observera, och vi kan ju ta hjälp av formelbladet, det är att den binomiska ekvationen löser vi genom att skriva om ekvationen i populär form. Och vi vet att R1, Z uppe till 10 lika med 1, kommer ju ha längden 1. Och det vi vet också att det reella talet 1 är en lösning. 1 uppe till 10 är ju 1. Och vad vet vi mer? Jo, vi vet att de 10 rötterna kommer att vara symmetriskt placerade ut med en cirkel. I det här fallet är det till och med enhetscirkeln eftersom längden av alla talen är 1. Och eftersom vi har 10 lösningar så kommer det att skilja 360 dividerat med 10, det vill säga 36 grader mellan varje lösning. Eller 2 pi tiondelar, det vill säga pi femtedelar mellan varje lösning. Och vi vill ju bara ha en. Det krävs ju bara en lösning här. Så på den här formen exempelvis är cos v plus i sin v med r lika med 1 och v lika med exempelvis uttryckt i grader, så har vi ju en lösning som då definitivt har en imaginär del. Och den skulle ju då bara helt enkelt vara cosinus 36 grader plus i sinus 36 grader. Skulle vi rita det i en enhetscirkel? Det blir en enhetscirkel i det här fallet. Jag ritar en cirkel. Det här är då den reella axeln. Det här är den imaginära axeln. Vi kommer ha en lösning där. Därför att vi vet att 1 uppe till 10 är 1. Vi kommer också ha en lösning här. Därför att minus 1 uppe till 10 är också 1. Så det är 2 reella och 8 med en imaginär del. Och de är då symmetriskt utplacerade. Vi ska ha 4 här. Ska vi se. Nej, vad blir det? Ja, det blir 36, 72 och sen så blir det lika mycket här. Någonting sånt här, det blir inte helt exakt. Men om vi tar den där exempelvis så har vi vår lösning. Så det är den här stjärnan, det är den där. Och uttryckt i radianer så skulle vi kunna skriva det som cosinus pi femtedelar plus i sinus pi femtedelar. Ja, vi ska inte arbeta för mycket med den här uppgiften. Det är ju en poäng, så det behövs ju bara ett svar. Men någon av de här 8 skulle man kunna välja då. Så jag skriver cos pi femtedelar plus i sin pi femtedelar. Mm.